Mitt namn är Nehal Mohammed och jag bor i Ljungsbro. Jag har bott här tillsammans med min man i 4 år. Det bästa med att bo i Ljungsbro är ju att det är nära till naturen och det är väldigt lugnt område. När man tänker att alltså, jag ska bli mamma väldigt snart och det man tänker väldigt mycket kring olika saker. För mig är det en väldigt viktig del att man känner sig trygg och att ge den här bästa servicen till sin barn. Jag går gärna till kanalen när jag går ut och promenerar till exempel. Delvis är det nära och då kan man gå lite så här och se naturen och få lite så här fräsch och fint luft. Och det är väldigt romantiskt där också. Chokladfabriken som ligger ju jättenära här. Det tycker jag är jättebra att man går och shoppar och köper choklad och sådana saker. Alltså jag vet inte, det påminner sig på något barndom på något sätt. Det är väldigt fint.